Hejsan, jag ska berätta lite om programmet Stream Capture 2. Det är jag som har gjort programmet och jag heter Ingemar Seiser. Det är ett program som använder sig av SVT Play DL och FFmpeg. Jag har lagt till en hel del finesser då som man kan förenkla användandet. Man kan till exempel... Många vill ju ha sina filmer till en mediaserver, och att ladda ner direkt till mediaservern har sina nackdelar med bandbredd och så. Så till exempel en finess jag har lagt till är att man laddar ner på sin dator, och sen först när filen är komplett, så den färdiga videofilen då, den kopieras till mediaservern. Det snabbar nog upp en hel del. Jag ska visa en del andra saker, så att vi startar programmet här och så ska jag köra igång. Så, då ska vi se. Då ska vi alltså starta programmet. Stänga ner de andra fönstren här lite också. Eftersom jag har installerat den så finns den ju här på menyn. Ja, ni ser kanske att detta är Linux, det är Ubuntu Linux till och med, men det ser precis likadant ut ifall ni skulle använda till exempel Windows då. Så det är exakt likadant gränssnitt faktiskt. Ja, så ser det ut. Engelska säger jag här, men eftersom jag pratar på svenska så kan vi väl ta och byta språk här. Sådär. Och vi behöver ju någonting att söka efter också, och det är alltså webbsidor med videoströmmar, typ SVT Play, som blir aktuella. Vilka sidor som går att ladda ner och inte går att ladda ner, det är ju SVT Play DL då som sköter om den saken, och jag har lagt en länk till deras forum där. Man kan komma med önskemål och frågor när det gäller tekniska frågor om själva sajter som går att ladda ner och så vänder man sig dit. Vi ska se här. Där hade vi SVT Play, och det brukar fungera väldigt bra med SVT Play. Det gäller att hitta en med en fungerande video. Jag tror jag väljer ett barnprogram, för de är korta och passar bra när man ska göra en demonstration sådär. Särskilt de som är för små barn, så vi tar där. Och Bullybumpa Baby är alltså utmärkt. Kan välja, ska vi ta första avsnittet här då. Ja, så fort man ser att det funkar och rör sig och låter, så vet man ju att då har man hittat rätt adress. Och då gäller det bara att kopiera den här adressen som står där uppe. Så. Kopierat den och... öppnar vi Stream Capture 2 här då. Klistra in. Och så får vi hålla tummarna att det funkar. Ja, det gick bra. Här ser man ju då den. Finns lite att välja på här. Detta är bitrate. Och ju högre bitrate det blir, desto bättre kvalitet. Och så större fil då, det är ju nackdelen. Metoden som används. Utav SVT Play där då. Och apropå SVT Play så skickar jag med två stycken varianter här. Ingår i programmet, och det är den senaste Snapshot då, den allra senaste. Och stabila versioner som de garanterar, SVT Play DL garanterar då mera stabil. Det är den då, den skickas också med. Ibland funkar inte den, och då får man gå till den. Jag brukar alltid använda den senaste där, det brukar alltid funka tycker jag. Man kan också göra så att man har en egen favorit kanske på SVT Play DL. Det finns ju jättemånga versioner som har kommit där. Det är väl så när videodistributörerna ändrar någonting så slutar det funka, så får SVT Play DL göra justeringar i sin programkod. Eller så man har en favorit så kan man ladda ner den och så välja en egen där då. Då får man välja där och så får man kryssa i den. Det kan också vara så att man har den installerad i systemet redan, SVT Play DL. Och då kan man välja att använda den som man redan har installerad. Ja,
jag brukar köra på den. Är det så att man trycker på den där ladda ner, så får man ju en fråga här var man ska ladda ner någonstans. Förstås, det är ganska standardmässigt. Jag ska visa så först då bara. Ja. Man kan ju vilja bespara sig det lilla jobbet, och så kan man välja en standardplats för nedladdning också. Där, så får man välja ut den. Där ska det vara. Så. Och så kryssa för den här då. Ladda ner till standardplatsen. Det var det jag pratade om i början också. Att man kan ha en standard kopieringsplats då, då. Man flyttar i den. Så när filmen är, eller videoströmmen, eller alla videoströmmarna ifall det är många då, så kopieras den till den där valda platsen, den färdiga. Ja, den tar faktiskt så att den tar en, alltså så fort den är färdig och ihopsatt, ljuddelen är ju för sig och videodelen för sig, så sätts det ihop, eventuellt också en undertexter om man har valt att få med undertexterna. När det är klart så kopieras den här färdiga filen då till den där platsen. Okej, vi lägger ner till standardplatsen. Vi har ingen kopiering i den här gången då, utan då är det bara att ladda ner och då kör den. Det var ganska kort. Jag tog rätt så hög kvalitet där faktiskt, men det gick rätt så fort i alla fall. Ni kanske tänker oss att ska se att det, vi får kolla att det funkar också. Där har vi det. Jag har den på videos test. Det gick ju bra. Det kan ju vara så att man vill leta runt lite och hitta flera. Man vill inte, man kanske inte har jättehög nedladdningshastighet, utan man vill hålla på och leta upp lite lämpliga videoströmmar som man vill spara på sin hårddisk. Så kan man ju göra det först. Då lägger du dem bara på en lista här. Ska se. Jag tar bort den gamla listan här. Så vi börjar om från början. Så. Då får vi söka om här. Det var den. Du väljer vilken hastighet du vill ha, eller vilken kvalitet du vill ha. Så till exempel kan vi ta den. Så lägger vi till i nedladdningslistan. Kikar vi på listan. Titta på nedladdningslistan. Ja, då har det dykt upp en där. Den går att redigera också. Det har jag skrivit som ett avancerat alternativ där. Vi ska titta lite vad det står här egentligen. Det är ju adressen. Och sen är det kvaliteten. HLS-metoden. No password. Det ska inte vara någon, behövs ingen lösenord för den, för SVT. Och en sub, då är det ingen sub, inga undertexter. Ja, vi letar vidare. Vi vill lägga till lite fler där på den där listan innan vi är färdiga. Så vi tar väl, vi kan ta en sån här växasången. Den funkar bra. Gör vi samma sak där. Kopierar adressen. Klistrar in adressen. Så där, och så söker vi igen då på den nya där. Väljer hastighet här. Så. Lägger den till listan får vi göra. Så kan man göra, alltså hålla på så tills man är nöjd, och sen kan man ladda ner en massa filmer. Och den startar ju ett antal olika instanser av SVT Play DL samtidigt, så det går ju fortare än att ta en och en. Visst antal sa jag, det känner den efter hur ditt system och den klarar vad som är optimeras då, va? Men den startar, de tar inte alla efter varandra utan de tar flera åt gången. Ja, jag har bara två här nu på listan. Ska se här. Men det kan du ha många, väldigt många faktiskt. Två är det just nu. Vi kan ta och rensa i den där mappen där, va? Så. Ladda ner alla. Då är det alla som finns i den här listan. Då kör den på den. Och i mitt fall här så ser ni att de startade två samtidigt. Och de dyker upp där. Och sätts ihop. Så. Ja, det är klart. Jag pratade lite om lösenord förut där också. Betal-tv där då.
Där kan man, om det krävs en inloggning, så kan man ange det där. Och kan ange ditt lösenord också om du vågar dig på det. Så kan du faktiskt ladda ner från flera olika betaltjänster, och programmet märker då vilken tjänst det är och presenterar rätt användarnamn och lösenord. Sen kan det vara andra begränsningar som gör att det inte fungerar, och det beror ju då på SVT Play då, hur de har utformat sitt program. Så att är det sådana frågor, så går man dit som sagt var till deras forum och hör sig för. Ska vi se, det var två stycken vi fick ner där i alla fall. Och då kanske någon tänker så här, om det är så att jag skulle vilja ladda ner en sån variant, och så vill jag ladda ner en jättestor variant också. Jag kanske vill ha en i datorn, en i telefonen typ. Det är inte så käckt med samma filnamn, och då kommer den och i samma mapp, så då skapas det automatiskt mappar då, så att den läggs i olika mappar, de olika filerna. Det kan man välja och få också om man skulle vilja alltid ha det så. Då kryssar man för den, så får man alltid dem i mappar, filerna. Ja, det var väl en del här. Jo, vi ska se också. Det kan vara så att man har en spännande deckarserie, så tycker man att ladda ner allihop på en gång då. Det går ju bra med. Vi har ju en adress där. Så då går vi till den, flera avsnitt. Så tar vi den, lista alla videoströmmar. Då letar den upp alla den hittar här nu då. Bullybumpa Baby. Det var 181 stycken. Och ta den igen då, så den direkt nedladdning av alla videoströmmar i nuvarande serie. Då sätter den igång och laddar ner 181 avsnitt av Bullybumpa Baby. Det är ju ganska smidigt, lite klickande för att få ner mycket, säger så. Ja, det var det. Vi ska sitta också. Jag har ju gått igenom en hel del här, men det finns ju mer om man undrar över något. Då trycker man lämpligtvis på den där hjälpknappen där uppe och den menyn där. Och då kommer man till en hemsida med en komplett manual för alla menyval här då. Så att det står lite om varje menyval man kan göra. Så. Är så att man har lite synpunkter på mitt program eller fråga om någonting, så kan man trycka på den här knappen. Om där. Det står lite om programmet, och man kan gå dit till den wiki-sidan. Här kan man kontakta mig genom, ja, genom e-post, eller att man ställer en fråga direkt här på wiki-sidan då. Klicka på issue där. Något att nämna är när det gäller Windows också, när det gäller installationen för Windows. Det smidigaste eller enklaste egentligen är väl att använda den här Windows installer. Det blir en klassisk installation och fungerar som man är van vid Windows-program. Fördelen är ju då också att vid en uppdatering så uppdateras bara de delar här som är det liksom FFmpeg som ska uppdateras, så är det bara FFmpeg man behöver ladda ner, va? Så det är väldigt smidigt. Men tyvärr, det kan ställa till problem för Windows-användare det här, för att Windows själv och eventuella virusprogram, antivirusprogram man har, kan uppfatta mitt program som något virus, något farligt. Och det är väl bra att de är vaksam, men det ställer till det för oss hobbyprogrammerare en hel del. Man kan, alltså jag skulle kunna lämna in programmet till en sån här, få det certifierat eller få licens på det så. Det kostar många tusen varje år och för varje gång man uppdaterar, så att det är liksom inte aktuellt. Så då, får man problem med det, så kan jag ju starkt rekommendera den här portabla versionen. Det, allting ligger i en enda zip-fil. Det är bara att ladda ner den. Unzippa zip-filen och så köra. Det brukar fungera utan några krångel faktiskt.
Ja, då tackar jag för att ni har lyssnat så länge på mig och hoppas att ni får jättestor nytta och glädje av mitt program. Och hör gärna av er om det är så att ni undrar över någonting. Tack så mycket, hej då!